Bon, elle est à battre tout, bon, hein. Oh no. Folk är det, eller? Ja, ett par. Det är det alltså. Eller jag tyckte jag hade det, eller? Ser ingen alls göra det för. Jag kommer långt bakom. Det är den alltså, okej. Någon på er, eller? Knocka. Där nere. Folk är 15. Pingar de? Bottar. Alla, ja, bottarna. Vi pushar dem. Men de hade ändrat för att se, vad heter det? Bättre grafik i siktet. Jag tror inte du kan ändra siktet med. Det är jättesunt. Till dropp på väg, vi har två droppar nu. Ett där och så kommer ett där borta. Nej, jag sköt inte det bara. Det är klart, det är dina bollar. Ja, du träffar basketbollar. Vad de bollar här? Great basket fire. Alltså fan vad det börjar dunka i huvudet nu. Ett jävla djur från helikoptern. Nej, de skjuter! Finns under oss. Vi går ner på droppet då. Jag sjunker och sänker hela tiden så det är lugnt. Folk där nere. Vi hoppar ner på honom, hoppar ner på honom. Precis under oss, precis under oss. Han är taggad, han är taggad. Shit, det var jättemånga här. Det var jättemånga här. Mhm. Det var inte jag beredd på. Tur att de sög. Jag dör, jag. Vill du plocka upp mig? Ja, oh, du dör. Sorry, jag kommer inte. Kommer något. Nej, det är det. Innan cirkeln kommer. Kommer nu. Jag har vann för. Jag med två stycken. Försvann den eller god sak eller? Ja, det finns inga reboot saker när jag äter nu. Aha, du sög. Sorry. Jag har det här en grabb. Alltså det är fett mycket folk kvar. Mm. 17 stycken, va? Vill jag launcha upp på toppen sen vi. Ja. Folk här uppe.
Packad. Jag har två launcher. Åh, de stinkar bra. Vilken går ska vi launcha upp eller? Det sitter ganska bra inne. Någon flamenco, hej kompis! Då har du frögan för övrigt. Jag såg han, men jag vågar inte ta han. Ska vi launcha liksom bort? Det är ju mitt på cirkeln. Vänta tills han har klivit in i dörren, då plockar han. Fönstret där borta då. Får han gå bort ut då? Ja, där uppe är allihopa typ. Fan tog alla meds vägen? Vilken? Lars är vägen här uppe på toppen. Jo, jag har igen. Nice. Jag tror det är en på fan. Ja, jag har vant det. Det kan nog kan. Snyggt. Frackad. Snyggt. Sista kommer nu. Snyggt, panda! Ja, tack för gratis. Behöver inte göra någonting.
7 kills. Jag tror jag fick 0 vet.